Väldigt användarvänligt. Liten inkörningsperiod, men ingenting som inte vi kan fixa, eller hur? Men fina med Claes. Det är alltså att vi kommer slippa kladda med mejl och sånt där skit, utan all kommunikation kommer ske via den här nya plattformen. Och all kontakt mellan medarbetarna kommer skötas av Claes. Den version ni har laddat ner nu ska vara version 2.0. Jaha, och vad är det för fel på version 1.0 då? Ja men version 2.0 har fler funktioner och de flesta av buggarna i version 1.0 är fixade. Det låter helt idiotiskt tycker jag. Ja men som sagt, version 2.0 ska det vara och det ser ni genom att det står version 2.0 och att det är ljusgrön layout. Har ni ljusgrönt allihopa? Bra. Nej. Nej, gud har ni ljusgrön. Det här är ju Tinder. Du sa ju kontakter och trodde jag man skulle få kontakter. Ja, det kan man få. Men nu ska vi prova Claes. Claes, ja. Jag minns när Claes var IT-tekniker. Då höll vi inte på med så här trams. Nu pratade du om Claes som jobbar här förut. Precis. Men han var väl receptionist. Och vad är det för fel på receptionist? Nej, ingenting. Jag tycker inte vi ska ha något nytt system. Det var bra som det var innan. Ja, men vi hade ganska stora problem som det var innan. Nej, det var bättre innan, sa jag. Men Gerd, du sa att det gamla systemet var datorvärldens motsvarighet till rövböld. Nej, det sa jag inte. Du sa att du hellre blir kidnappad av Islamiska staten än använder det systemet. Ja, det kanske jag sa, men det här är ju ännu värre. Men du har ju inte provat det ännu. Ja, men det här systemet är inte uppbyggt för oss. Vad menar du? Vilka oss? Vi normala, skötsamma och tvättar oss på morgonen. Vem är det uppbyggt för då? Ja, alla de här nya sorterna som kommer nu. Vilka då? Ja, en inkorterad svarthyad lesbisk icke med könslös rullstolsburen är Ellen Berg med Lucia och morgens dialekt. Jag känner ändå att vi har det bra här. Bra, Linnea! Och grönt. Det är ju en sån underbar färg. Tycker du om grönt? Ja. Det gör jag också. Bra, men nu har vi snackat bort lite tid här så nu tänkte jag att jag skulle visa några av de nya funktionerna i plattformen. Ja. Hej. När du säger plattform, är det den här du menar då? Nej, det där är lärplattan. Men du har ju en plattform. Ja, men det jag pratar om är en digital plattform. Var finns den då? Det är en digital plattform. Ja, jag blir ju lite nervös om jag inte vet vad den finns. Jo, alltså den finns, men det är ingenting som syns precis. Precis så känner jag det. Att jag finns, men att det inte syns. Men då kan Claes hjälpa dig att komma i kontakt med andra människor. Det vill jag verkligen. Bra! Komma i kontakt. Bra! Med andra människor. Ja, som sagt, jag tänkte att jag skulle visa några av de nya funktionerna. Det finns gruppchat, fotohanteringsfunktion, videosamtal. Ja. Hej! Kan man ta foto? Ja. Med den här? Ja. Då kommer jag att tänka på en grej. Mm. Bara sådär. Om man tar ett foto med den här. Ja. Finns det foto? Det går riktigt. Det fotot finns i den paddan, i enheten. Och sen kan du också dela det fotot med andra. Ja, för jag blir ju lite nervös. Men om jag gör, men du, vad händer nu? Oj, nej, vänta lite nu. Oj, men du bara fel. Men om jag gör så här istället? Ja, nu delade du bilden. Nej. Åh, backa kanske? Ja, men ska vi se. Ja, nu kastar du live. Ja, men nu kan vi ändra titta här också. Det här är också en funktion ni kan använda. Nu ser vi till exempel Per. Jag vill inte göra fel. Om man
svip åt höger vill man ha kontakt och svip åt vänster vill man. Nu pratar du om till. Men det finns bara Per. Svipa höger om du vill ha kontakt. Nej, alltså det här, backa. Lugna dig lite här nu. Se efter vad du gör. Men jag vet inte vad jag gör. Svipa höger, snälla. Jag har tagit lilla skit, mina torer. Ja, men nu måste ni ju lära er systemet först och sen kommer ni ha nytta av det. Flikregister, där vet man vad man har grejerna. Jag är 48 år singel. Jag vet jag började på det här företaget. Jag har en katt som sällskap. Vad var det som kan inte tala om några mejl? Jag tycker inte om dator. Jag tycker om romantiska middagar och långa skogspromenader. Eller något gonkel. Jag är duktig på att ge fotmassage. Man måste inte ha kallar. Jag försöker lära mig spela piano. Det går lika bra med pappa. Jag vill bara ha någon att dela livet med. Varför måste allt ändra? Jag orkar inte vänta med. Varför är ingen som ser mig? Det får vara nog nu. Det räcker nu.